Sådär, Haddock. Är det någonting du vill säga nu då? Det är fredag. Är det något speciellt du sitter och tänker på? Jaså? Vad då menar du? Inget speciellt du vill säga då? Jaha. Någon du inte tyckte om i alla fall. Någon stackare som går utanför. Oj, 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 oj. Jaså. Ah, ja, nu är det bra.